Vai no chapéu, não. Buona, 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 Oh, in uscio, stai come in uscio. Ho il volta knack, come è? Dai, oh, che rime. Extra lite också. Där! Kom igen! Tack, tack, tack! Klippa där! Extra! Bra! Hoppa där! Bra! Håll i! Då säger jag till Jesus. Där ja! Ja, kom igen, jobba där sån, jobba där sån. Där ja, bra! Vad är det du där? Jag tror inte det. Vad är det här? Kom igen nu, Peter. Kom igen nu, jobba därifrån, jobba därifrån. Det är jättekvar. Armarna, Peter. Akta armarna, akta armarna. Akta armarna, akta armarna. Bort med, bort med. Så ja, andra minnet också, andra minnet också, andra minnet också, kom igen. Kom igen nu, upp med dig. Arbeta bort dem så kan du ställa dig. Armbågen upp i övrigt. Bra, jag känner. Tack. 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 Jag trodde man inte fick använda det. Han vågar mig inte jäga. En jävla nollkontest. Förlåt. Ta det lugnt. Ta det lugnt. Men jag vill åka på en nollkontest. Det är en no contest.